Och då har de cirka 100 kvar. De är iväg. Nummer 3 Definitive Launcher där som öppnar bra. 3 Definitive Launcher tar hand om täten. Ingången till den första svängen med i ryggen. Där finns ett Mercy i bråten. Kommer här ur första svängen med ledande nummer 3 Definitive Launcher. På gång då via tredje spåren bit ner, 4 Hefneram. Upp till 500 meters passering, halvvarvet, kilometertiden 1:11,1. Först ytter nu, 4 Hefneram, andra ytter 8 Captain My Captain, tredje ytter för 5 Gordon Meraz. I tredje spår finns 7 Assa Raya Ridge, har med sig 11 Mercedes. Invändigt 9 I Come In Peace. Längre ner finns 6 On Track Banditen, 10 Prins Norrgård och en avslutande 12 Okashi Cherie. Men det är en pigg 3 Definitive Launcher som leder ute på den sista bortre långsidan när vi når 1000 meter. Varvet på 1:12,3. Först i andra spår, nummer 4 Hefneram. På väg in då i den sista svängen, 3 Definitive Launcher, 4 Hefneram. De här två en bit före nummer 1 Mercy Bråten och nummer 8 Captain My Captain. 4 Hefneram ner i ryggen på nummer 3 Definitive Launcher. Längre ner finns också som fjärde nummer 5 Gordon Meraz. Galopp för ett Mercy Bråten vid upploppets början, 3 Definitive Launcher som fortfarande har greppet här med 150 kvar. Nummer 4 Hefneram provar här sista biten in mot mål. Nummer 3 Definitive Launcher som är på väg mot ytterligare seger. Galopp för Hefneram. 3 Definitive Launcher.